förlåt. Ja. Jag ska bara stanna den där snart. Där stannar jag av den. Hej! Hej! Vem har vi framför oss? Jag heter Agnes Bryntorp, är 19 år och kommer från Halmstad. Ja, jag körde upp en biljett där. Ja, trevligt. Tänk, den kan bli din om du är duktig. No, ja, jag har lite nya tricks i år. Mm. Vad kommer du sjunga för oss? Jag tänkte sjunga Love Yourself med Justin Bieber. Tycker du ska köra igång. Kör hårt. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care. I don't, but you still hear my phone now. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never lied to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I better sleeping on my own. Okej, tack, Agnes. Väldigt maskinellt sjunget. Det är som att man med morsesignaler sjunger låten. Det är lite stelt. Det var synd. Kan jag skicka ner biljetten, Kirsti? Nej, vi skickar inte ner någon biljett till dig, tycker jag. Ja. Tack så jättemycket. Kram! Hej!